Svenske Jon Olsson en av verdens aller beste skikjørere. De fleste vant til å se Jon i luftige svev over enorme hopp, som her under Jon Olssons Supersessions i Trysil i fjor. Det ikke alle vet at Jon også en habil alpinist, som etter et veddemål sikter mot OL i 2014. Denne uka har Jon trent i Trysil, både på hopp i parken og i løypene i Høgega. Den enda nackdelen med att åka alpint är att man ska åka runt i fartress och frysa. Men ska det gå fort då får man ta det. Ja, när jag var ung så åkte jag ju tävla mycket med bland annat Axel Lund Svindal då, och höll på aktivt med alpint. Sen så började jag hoppa och höll på med det i 7-8 år och funderade väl egentligen alltid om jag hade blivit bra om jag hade fortsatt på alpint. Så umgicks jag en hel del med Jens Byggmark som då hade vunnit 2 världscuptävlingar i alpint. Och det hela slutade med att vi slog vad om, ja, jag sa att jag kommer ta mig till OS 2014. Och han sa att det grejer du aldrig, och då var jag tvungen att sätta 50 000 svenska kronor på det. Och sen vaknade jag upp nästa morgon och tänkte att det där var ju en dum idé. Men ju mer alpint jag åkt, desto roligare tycker jag att det är. Det ska jag säga, för ett år sedan när jag bara hoppade, det var en isig dag, en dålig dag. Men nu är en isig dag en perfekt dag, så att det gör att jag kan utnyttja vintrarna på ett väldigt bra sätt. Och förut åkte jag mycket skidor, nu åker jag helt extremt mycket. Jag tror att jag kommer säkert upp i 220-250 dagar i år. Och en stark skidåkare borde jag bli. Sen hur snabb jag blir, det får framtiden utvisa. Men det är roligt och jag antar att det är det som är viktigt.